Mycket varmt välkomna till Vetenskapens hus och till dagens populärvetenskapliga lunchföreläsning. Jag heter Zoe Lundqvist och jag är projektledare för universitetets populärvetenskap. Den här veckan är det faktiskt 4 år sedan vi öppnade det här fantastiska huset i den egenskap som vi använder det nu. Luleå Tekniska Universitet, Ingenjörsvetenskapsakademin och LKAB bestämde sig tillsammans för att öppna upp en plattform för möten, för samtal, för diskussion, för information och för kunskap. Som universitet är det vi vill göra. Vi vill dela med oss av den kunskap vi har och de kontakter vi har. Vi vill dela med oss av den forskning vi utvecklar och bedriver, som är en av grunderna för hur det framtida samhället kommer att se ut. Det är alldeles speciellt att få stå här idag tillsammans med Åsa. Första gången du och jag gjorde någonting tillsammans, det var på Ebenezer. Mm. Då var du ganska nydisputerad. Jag tror inte ens jag hade disputerat. Nej. Mm. Och sen så har jag följt dig genom åren. Och nu ska vi få lyssna på den föreläsning som du höll som installationsföreläsning när du installerades som professor i omvårdnad 2016. Mm. Och den föreläsning vi kommer att höra här idag är inte exakt likadan, för Åsa har gjort om lite grann. Mm. Men jag visste när jag lyssnade på den föreläsningen 2016 att en dag skulle du och jag stå här och göra det här. Därför att den föreläsningen grep mig så starkt. Vi ser ofta medicin och omvårdnad som ett resultat av teknik och teknikutveckling idag. Och det är sant. Det är en del utav det. Men det mänskliga perspektivet i det, det mänskliga ögat, vad det innebär att vara människa, både som vårdare och som omvårdad, det är nog någonting som vi alltid måste hålla ett levande samtal om. För annars blir teknikutvecklingen och tekniken ganska tam, tom. Innehållet fylls alltid av människor. De skrivna orden som en omvårdnadshandling, Åsa. Omvårdnad kan man beskriva i många termer. Mm. Man kan prata länge om det. Mm. Jag skulle sammanfatta det som, bland annat handlar det om att lindra lidande. Mm. Att värna patienter och vårdares integritet och värdighet. Att betona möten, att betona kontakt. Mm. Ligger det någonting i det eller är jag ute och cyklar? Jag tycker det är en ganska bra beskrivning. Då får du fortsätta där. Tack så mycket. Tack ska du ha. Ja, titeln på det här föredraget är alltså de skrivna orden som en omvårdnadshandling. Och jag står här som sjuksköterska och numera professor och ska föreläsa i detta. Och det man skulle kunna tänka sig när man pratar om de skrivna orden som sjuksköterska, så skulle vi kunna ägna timmar åt att prata om omvårdnadsdokumentation. Vi skulle kunna prata om omvårdnadsdiagnoser, begrepp och teorier, processer, VIPS som sökord, Nanda som diagnossystem och så. Men det har jag inte tänkt att vi ska ägna oss idag, utan vi ska prata om andra saker. Vi ska prata om de skrivna orden som en omvårdnadshandling. Hur man kan använda det för att skriva ner sina upplevelser av att vara sjuk. Och hur det kan lindra och på vilket sätt. Vi ska prata om att skriva en dagbok till någon som är svårt sjuk och vårdas inom intensivvården. Som kanske inte kommer ihåg vad som händer och som sagt var är svårt sjuk under en svår period av ens liv. Vi ska också prata om hur det är att få den här dagboken till sig efter tiden man har varit svårt sjuk på IVA. Hur det är att läsa den och vad den kan betyda. Avslutningsvis så kommer jag även att prata om de skrivna orden i form utav reflektioner som studenter gör i sitt lärande för att bli duktiga sjuksköterskor som sen kommer till vården och patienten till gagn.
Jag har tagit hjälp av en man som heter Bo Renberg och som finns på LTU, på KKL. Och vad det som händer när man skriver, och det finns ju jättemycket historik och det finns många sätt att se på det här. Men det man kan säga är att det handlar om att det är ett sätt att kommunicera. Det är ett sätt att tillägna sig ny kunskap och förstå. Man kan också se det som ett instrument för tanken. Man kan också säga att det skapar en ny värld, en textvärld. Och man vet inte riktigt hur den här världen kommer att se ut förrän man har skrivit den klart. Skriva, att undersöka och att upptäcka. Det är också att skapa och lösa problem på en och samma gång. Att skriva dagbok har ju en lång historia, och det är en av de äldsta metoderna att på ett systematiskt sätt bearbeta starka intryck och känslor. Och det som händer när man skriver ner det här som då är starka intryck och kanske både positiva och negativa känslor, är att det strukturerar tankarna. Man får tid för reflektion, och det kan också leda faktiskt till ett ökat välbefinnande. Man vet också, finns det studier som visar att kreativt skrivande kan förbättra den psykiska hälsan. Det finns till och med studier som visar att man mår fysiskt bättre av att skriva och reflektera. Och även att immunförsvar och välbefinnande kan öka. Det finns också studier som visar att skriva om positiva upplevelser kan vara hälsofrämjande. Ofta är det här kanske som har varit svårt att bearbeta, som man väljer att skriva. Men även att sånt som har gjort en glad och som har varit det ger hälsa och välbefinnande. Jag gjorde en liten sökning och tittade på lite nyare studier där man beskriver det här på olika sätt och vis. Den första är en studie där föräldrar har skrivit dagbok när man har haft barn som är sjuk i leukemi. Och där man kan se att det finns olika behov hos de här föräldrarna. Men med just att skrivandet kan fylla sin funktion. Och det finns många fler studier som visar på nyttan av detta. Ibland har det varit svårt att visa, om vi brukar prata om evidens, alltså att det finns bevis på att man att det är skrivandet som gör att man mår bättre, alltså man skattar kvalitet i livet och så vidare, att få stora studier att på så vis visa på det här. Men det finns flera studier som visar på att man faktiskt mår bättre att skriva ner när det har varit riktigt svårt. Nu hade jag tänkt ta med mig, jag har med mig några böcker här som jag tänkte visa. Jag vet att jag simmar ut ur bild, men jag kommer tillbaks. Och som sagt var, så är det här beskrivet som ett sätt att få ner sina känslor när det är riktigt jobbigt här i livet. Och det finns ju flera jättemånga böcker som är skrivna. Och jag tog med mig några stycken som har gjort avtryck under årens lopp, och där det har varit för författarna ett sätt att bearbeta det som har hänt, men också har gett oss jättemycket kunskap om hur det är att drabbas av sjukdom, och som också ger eftervärlden kunskapen om detta. Ulla-Karin Lindqvist, Ro utan oro, känner ni säkert till. I varje ögonblick är vi fortfarande vid liv, Tolv Malmqvist, om sin sambo som dog i samband med dotterns förlossning, och där dottern och skrivandet var väl drivkraften för honom att leva vidare. Christian Gidlund, I kroppen min, har ni säkert också sett. Och sen så tog jag även med den här Hur jag dog av Niklas Ekdal, som fick en hjärnskakning i samband med fotbollsspelande och hamnade i en depression och inte ville leva vidare, och det som hände runt omkring det. Och där skrivandet har haft en jättestor betydelse. Och det är bara exempel. Och som sagt var, både att det kan vara ett sätt för dem att uttrycka, men också ger oss kunskap om hur det är.
Sen hade jag med även en bok om skrivandet som botar, som också står lite grann om dess betydelse. Så det vi kan konstatera är att det här är ett bra sätt att ta sig an när det kan vara jobbigt i livet. Vi har inte gjort jättemycket studier på just den här biten, men en studie som vi har är där vi uppmanade personer som hade vårdats för självskadebeteende att skriva ner sina berättelser, och så har vi analyserat dem. Och jag tänker bara ge ett exempel på hur man gav uttryck i den. Så tryckte de på överfallslarmet och det kom 10 personer och hoppade på mig. Eftersom jag var rädd för att bli fasthållen så kämpade jag för mitt liv. Några gånger kom en kille från en annan avdelning. Trots att han bara hade med mig att göra under larmen så skickade han ut de andra. Höll mig som ett barn tills jag lugnade mig. Han gjorde helt rätt med mig. Han förstod att jag behövde någon som höll om mig bara. Nu ska jag gå över på att prata om dagbokskrivande på IVA. Den här bilden hade jag med som första bild på min tidigare presentation, och den är en av de bättre bilderna på mig, så jag ville som gärna visa den igen. Och det som egentligen budskapet var med den var att jag då också berättade att när jag var liten så skrev min mamma, som sitter här, den här boken med bilder och text om vårt barn. Och där det då står händelser och där man också kan följa det som hände. Och det som är med den här tiden är ju att jag kommer ju inte ihåg den. Alltså jag minns ju inte den. Och så. Och med hjälp av bilderna och texten så skapar man ju ett minne av det som har hänt. Och bara för att få se hur... Jag var ju ganska snygg på många bilder på den där tiden. Glad som vanligt och på väg uppåt. Kall själv, egen vilja redan vid ett år. Ja, så såg det ut. Och det är ju trevligt att ha den här. Men man kan ju också tänka att om jag hade varit sjuk när jag föddes så kanske det hade varit ännu betydelsefullare för mina föräldrar att skriva den här boken. Och det kanske också hade varit ännu betydelsefullare för mig att sen kunna läsa det. Så här kan det se ut på en intensivvårdsavdelning. Uppe till vänster där så är det en person som ligger i sängen, och utrustningen runt omkring ser väl ganska typiskt ut för en intensivvårdsavdelning. Och det är personal där nära till. På den nedre är det en anhörig som är och hälsar på en annan intensivvårdsavdelning. Och det man kan säga när man drabbas av en akut svår sjukdom och hamnar på IVA så är det ju att det som regel har försiggått. Antingen har det varit ganska akut insjuknande, man har varit med om en olycka, man kan ha genomgått en stor operation, och antingen har det varit så påfrestande som gör att det kräver intensivvård, eller så kan det ha hänt någonting under operationen. Bland det vanligaste är att man insjuknar och försämras akut. Att det är hjärta eller lungor framförallt kanske som siktar, eller att man är med om en, som sagt var, en olycka. Man kanske har en känsla av att det här är jätteallvarligt. Man har kanske låg puls och blodtryck, eller man har hög puls och låg blodtryck. Man har svårt att syrasätta sig, man får hjälp med andningen och vårdas då i den här miljön. Och det är ju väldigt speciellt. Man får smärtstillande och man får som regel åtminstone lite grann sedering som gör att man inte är helt vaken. Och det här svåra sjukdomstillståndet gör ju dessutom att det är svårt att minnas. Det är ganska vanligt att även om man minns från den här tiden så har man haft hallucinationer. Man har sett saker som inte har förekommit. Det kan vara ganska otäcka saker som man har sett så.
Man har ofta en förändrad kroppsuppfattning, att man kan styra sin kropp mer än vad man kan, att man är starkare än vad man är. Ofta förmår man inte ens en gång att skriva, man vill uttrycka någonting, kan inte prata och så. Det är en högteknologisk miljö, mycket apparatur, mycket larm även om man försöker lindra det. En ganska stressig miljö, och det är ju aktivitet dygnet runt för att se till att de som vårdas där mår så bra som möjligt. Så det är en väldigt speciell miljö, och det är en väldigt speciell situation att vara i. Och en ganska påfrestande situation. Och det här är en studie där vi har skrivit om detta. Och det är bara för att ni skulle få en väg in till vad då sen en dagbok kan göra. Det här är ett klipp från Landstingstidningen 2011. Kristina Drugge sitter där. Och det var att man gjorde ett reportage runt omkring dagbokskrivandet på IVA i Sunderbyn. Och att bland annat jag då också bedrev forskning i det. Så åren har gått då. Ja. Kristina Drugge gör ett helt fantastiskt jobb att se till att det blir dagbokskrivande på IVA, och att också med Malin, och att också se till att vi kan forska och göra studier kring detta. Annika inledde för några år sedan före det, och Kristina har tagit vid. Det man vet historiskt sett, så är det att det här med att skriva dagbok på IVA är något som började på 1980-talet i Danmark. Det är en skandinavisk företeelse som vi har varit ganska unika med i världen över. Och jag vet att bland annat i Storbritannien så var man lite skeptisk till det här först. Ska man verkligen hålla på och rota i det här? Jag vet inte om ni känner till att det finns ibland en diskussion att ska man verkligen prata om det man inte kommer ihåg och liksom sådär. Men med tiden så har de insett nyttan också, och att det har införts på många ställen. Det diskuteras också exakt vad som ska skrivas och när man ska skrivas. Och det. Och egentligen det man gör, så skriver man ner dagliga händelser. Man skriver det till patienten som vårdas på IVA. Man skriver det på ett sätt att man skriver det direkt till den personen. Man kan skriva om vardagliga händelser, man kan skriva om det som händer i vården, vilka som har varit och hälsat på och så vidare. Och på det sätt vi gör, det här ser också lite olika ut, så skriver både patienter och anhöriga i de här dagböckerna. Och det här är faktiskt artiklar som vi har publicerat i detta område, och som mer eller mindre handlar om dagbokskrivande. Det handlar om lite annat också. Och jag ska lyfta några av dem och visa lite grann på vad deltagarna säger. Längst ner har vi Strandberg, Westerlund och Engström, och Westerlund sitter där. Den här första som jag tänkte ge något exempel från, det är, handlar om intensivvårdssjuksköterskor som då ska skriva i dessa dagböcker, och hur det är. Och egentligen så är det ju så här att intensivvårdssjuksköterskorna, de är ju skolade att skriva i journaler, alltså skriva mer eller mindre daganteckningar och den typen och så. Det här är ett lite annat sätt att arbeta, och det är något sådär som jag tänkt också. Vi kanske behöver skola de blivande intensivvårdssjuksköterskorna att hur gör man det här på ett bra sätt, för man behöver träning i det. Och precis som titeln heter, så är det att den är komplicerad uppgift i sin enkelhet. Man diskuterar bland annat det här att man skriver inte om vad som helst. Man kan skriva om vardagliga händelser, man skriver riktat till patienten. Men man skriver inte sånt som på något vis kränker integriteten eller på något vis kan såra eller uppfattas som stötande och så. Att man tänker till lite grann och så.
Ett exempel är så här. Nu har vi varmt på salen och har öppnat fönstret, så du kanske hör tåget åka förbi på baksidan. Man tar med lite sådana där saker också. Att världen fortsätter utanför. I natt har det snöat massor, så nu får vi skotta fram våra bilar. Eller du kanske har hört traktorn skotta utanför. Och den här typen av information kan vara bra att få. Dels att man får veta vad som har hänt, i vilken ordningsföljd och så vidare. Och vad som händer runt omkring. Men också att få veta att ljuden som man kanske har hört, vad det kan ha varit som man har hört regelbundet. Exempelvis att om nu traktorn skottar där titt som tätt, vilket den ju säkert har gjort den här vintern. Men så är det ett stöd efteråt. Man ser också det här med dagbokskrivande som en relation. Alltså det jag som sjuksköterska skriver ner får ju patienten så småningom läsa, och även närstående. Och vice versa är det att det närstående skriver, så ser sjuksköterskan, och att man liksom har en kommunikation som är av betydelse däremellan. Om man har haft en patient mycket och skriver många gånger blir det: hej, nu är det jag igen. Eller: jättekul att du har blivit piggare. Det blir en relation. Och det här är exempel på en som där de anhöriga tyckte att det var så fint skrivet om pappan som hade avlidit sen. Anhöriga tycker det är bra att få läsa dagboken. En dotter berättade att de hade läst ur dagboken på pappas begravning, för den var så fint skriven. Och precis som jag var inne på tidigare, det här att det är inte helt enkelt, men ändå är det enkelt. Man ska skriva saker med enklare ord, fast man precis har lärt sig alla ord själv. Sen ska man förmedla det till någon annan på ett enklare sätt. Det kan vara svårt att förklara, men det känns enklare nu, för att man inser att man inte behöver krångla till det. Det blir lättare med tiden, som allt annat. Sen tänkte jag ge exempel från det de har fått, alltså patienter som har fått de här dagböckerna och läst dem, och vad egentligen de tycker kring detta. Och titlarna på de här är dels touching a tender wound, alltså röra vid ett ömt sår, och receiving a sense of coherence, alltså en känsla av sammanhang. Och egentligen så är det ganska talande för de beskrivningar som man får av det här att läsa dagboken. Det är som att röra vid ett ömt sår. Man vill se vad det står där, men det kan också göra väldigt, väldigt ont att läsa, för att det är en svår tid och det är mycket känslor så. Och också betydelsen av sammanhang, som jag också kommer att komma tillbaka till. De hade skrivit väder och temperatur, och så hade jag hunnit fylla år och de hade firat mig. Fast det visste jag ju inte alls. Hade ingen aning. Det var som skönt på ett sätt att se att livet fortsätter. Och mycket det här som jag var inne på, det här att man har en känsla av att det var overkligt. Man har sett saker kanske som inte har funnits. Man vet inte om det har hänt och när det har hänt och så vidare. Såg små tomtar överallt, så det var ju också hemskt, tyckte jag. Ja, efteråt så förstår man ju att det var mycket syner och sådana där grejer. Ja, det var hemskt. Det var ett bevismaterial för att jag skulle få en uppfattning, en verklighet. Och som jag sa tidigare, det här är något man som sagt var blir ganska rörd av. Man förstår hur nära det egentligen är. Att det är lite egentligen som behövs för att du ska leva eller inte leva. Jag grät och grät, fast det var väldigt nyttigt. Det var bra att få se vad som hade hänt. Att få läsa om hur man hade varit, vad de hade gjort med mig och vilka som hade varit där. Att det som står där handlar om mig, jag minns ju inte det där. Och det de beskrev i de här två studierna var också att de framförallt det de närstående hade skrivit var av stor betydelse. Oj, jag nötte.
Vad jag uppskattar mest är de delar som min fru och mina barn skrev och att mina bästa vänner tilläts och uppmanades att skriva och berätta om och till mig. Det var imponerande. Och så läser jag mina barns anteckningar. De skriver att de älskar sin mamma och att de vill att jag ska bli frisk. Det är stort, förstår du, att få läsa att de älskar mamma. Det har aldrig sagts. Även om man innerst inne vet det, så är det fint att få läsa de orden. Tror inte någonsin att de skulle ha sagts om det inte hade varit för boken. Sen har vi en rykande färsk artikel här som Westerlund här har varit med och skrivit, som precis har blivit accepterad och som kommer att komma i, tror jag, nästa nummer av Intensive and Critical Care Nursing. Och det vi tittade i den var egentligen på innehållet i dagboken och vilken betydelse det har och vad man liksom vill att det ska stå där och inte stå där och så vidare. Och det sammanfattar egentligen lite grann av de här tidigare studierna. Det man betonar är vikten av att dagboken är personligt skriven, att den är riktad till mig och så. Det är också viktigt att den är handskriven, tog man upp. Det blir personligare än man skulle inte vilja ha den på liksom en datautskrift. Att man kan förstå vad som har hänt, att man kan följa progressen och att det är en kontinuitet i skrivandet. Man kan sakna, om det är ett jättehopp på flera dagar och så kan man liksom undra vad var det som hände under den här tiden. Och man beskrev också att både närståendes och personalens anteckningar var av betydelse. Där närstående stod många gånger för mer känslosamt och personal ganska informativt och så. Men man tyckte båda delarna behövdes och var bra. Och att också det var ett bra innehåll. Det var ingenting man tyckte var opassande eller innehållsmässigt som man saknade. Och det man kan diskutera är ju hur och när en dagbok bör skrivas. Vilka är det som har mest nytta av det? Och vad ska ligga till grund för det? Nu har man så att man vårdas en viss tid på IVA och sådär. Men det förs en del resonemang om vad som är det bästa. Det man då kan diskutera i alla de här delarna överhuvudtaget så handlar det ju om att få ett sammanhang för det som händer. Och då finns det den här Antonovsky som ni säkert har hört talas om. Men just det här att få ihop de här bitarna från den här tiden när man har varit svårt sjuk och inte riktigt minns och det. Att jag begriper vad som har hänt, att jag kan hantera det och att jag också känner en meningsfullhet. Och meningsfullheten är ju många gånger att jag förstår att jag har betydelse för andra människor och att det finns en mening med att leva vidare. Och det tror jag är en otroligt viktig drivkraft. Och det är den andra punkten jag tänkte ta med bekräftelse. Som också är otroligt viktigt. Och just det här där jag säger det här att den är personligt skriven. Men att jag också känner att jag har betydelse för andra människor. Och då finns det här att ha andra som lever sig in i min situation. Det innebär en bekräftelse. Just det här att jag har någon att dela förluster och svårigheter. Är ett bra sätt att leva vidare med dem. Och det sista som jag tycker är jätteviktigt, att vara närvarande i andra människors liv och att bli bekräftad av andra, det är en önskan och ett behov som varje person har. Att veta att man är behövd utav någon. Och mycket av det här handlar ju om reflektion. Att vi, oavsett vi skriver i en dagbok eller skriver ner våra när vi drabbas av ohälsa och så vidare, så är det ju ett sätt av att reflektera av våra erfarenheter. Bo Renberg säger så här att reflektera utan att skriva är ett värde i sig, men att bara tänka efter skiljer sig kvalitativt från det skriftligt reflekterande. Och när man skriver så gör man ju någonting som blir bestående och det handlar om systematik, logik och kritiskt tänkande. Och det vi också åstadkommer det är ju ett långtidsminne och man kan få ny kunskap. Och i de här fallen där man inte ens har ett minne så att få läsa den här texten kan ju också skapa ett minne som man inte hade. Jag ska gå över och ta några exempel från sjuksköterskestudenterna då.
där vi har använt oss utav reflektion som en del i deras lärande. Där vi har använt oss av delar från något som heter Gibbs reflektionscykel. Och där de har fått svara på vad var det som hände som berörde, vilka tankar, känslor väckte det, vilka lärdomar ger det och så vidare. Och i den här första som handlar om att man har haft simulering med, jag ska visa en bild på det sen, med sjuksköterskestudenter och vi sen reflekterade i en trestegs reflektion. Så ska ni få se så här. Så där kan det se ut när man har simulering med sjuksköterskestudenter. Och då man har en docka som har en massa där som man kan få puls och blodtryck och en hel massa funktioner på och så vidare. Och man kör fall där och studenterna får helt enkelt agera då. Och sen så reflekterade vi efteråt egentligen först skriftligt, sen muntligt och sen skriftligt igen. Och det vi såg när man gjorde det så där tre gånger så var det att reflektionen är något som pågår. Man kommer längre den tredje gången. Det är som att tankarna, man höjer blicken. Vid tredje tillfället pratar man i större utsträckning om teamets betydelse, om patientsäkerheten i stort, medan man initialt kanske pratar om att jag skulle ha spruta 1 milligram istället för, ja, eller så vidare. Så att det händer något över tid. Så här skrev en av studenterna. Jag förstår nu hur viktigt det är att observera patienten och vara observant på förändringar i patientens tillstånd. Att ligga ett steg före. Jätteviktigt att kommunicera med patienten så att hon förstår vad som pågår. Ha ett bra bemötande mot patienten. Det är nästan som att det är avgörande för hur patienten upplever vården. Och så att vara professionell. En annan skrev, att få prova på hur man fungerar i en stressad situation kan jag bara se som en nyttig erfarenhet. Ju mer jag lär mig om mig själv, desto mer kan jag utvecklas. Både som person och som framtida sjuksköterska. Blir jag tryggare i mig själv kan jag göra ett bättre jobb. Sen har vi också haft en studie där vi har använt skådespelare för att studenterna ska få möta de här patienterna och få agera då som sjuksköterskor och där skådespelarna då har dels agerat personer med psykisk sjukdom, psykisk ohälsa, manisk och så vidare. Och sen har de även haft fall där de har fått vara med och lämna besked till anhöriga där patienten har avlidit. Så här kan det se ut när de är igång. Det är från Teater Skärt som agerar och just det här att möta den här skådespelaren då beskrev de så här. Den här dagen som jag varit så nervös för har gett mig många bra erfarenheter, många nya kunskaper. Att få träffa på människor med olika sjukdomstillstånd som jag kanske inte annars får träffa har nu gjort att jag känner mig mera förberedd både för min VFU men även för mitt framtida yrke. Min kunskap har blivit större och det är en stor fördel när det gäller patientsäkerheten. Så här sa en student om det här att lämna besked om dödsfall. Jag tänkte även mycket på om rollerna hade varit ombytta och det var jag som hade varit den anhöriga. Min livskamrat har hastigt ryckt ifrån mig och jag kan bara föreställa mig hur det skulle kännas. Hur skulle jag då ha velat få det berättat? Vilken sorg. Skulle känna svårt att acceptera att man aldrig får träffa sin äkta hälft. Att inte få möjlighet att ta farväl. Och sen ska jag ge ett sista exempel. Och det är sjuksköterskestudenter som sen då har varit på verksamhetsförlagd utbildning inom psykiatri. Och där de har fått skriva loggböcker under den här tiden. Och där de hade bland annat med relationsskapande var en av uppgifterna. Och då var det en student som skrev så här. Hon kanske inte kan gå fram till någon och säga, snälla sitt med mig, jag mår så dåligt. Jag tror att hennes sätt att säga att hon mår dåligt är just att sätta sig i korridoren där vi kan se henne.
Och vad orsakar vi inte då för smärta om vi bara ignorerar henne? Och är det så fel att ge henne uppmärksamhet? Är vi inte där för att uppmärksamma patienterna? En flicka som har fått kämpa hela livet för någons uppmärksamhet har hamnat på fel spår, och inte ens när hon mår genuint dåligt så får hon uppmärksamhet. Ser ut som någon som behöver bekräftelse. Rent statistiskt så har jag glömt något, och det brukar vara så att när jag håller föredrag så brukar jag förbereda mig, jag brukar skriva text, och sen när jag tittar tillbaka så brukar ungefär hälften vara tagit med, men jag brukar tänka att jag har nog tagit ganska mycket av det jag hade tänkt ta. Det jag hade också tänkt säga innan jag avslutar, så ni har ju sådana här foldrar för vårens föreläsning, och det är jättemycket föredrag som är kanonbra. Och tycker ni att det här har varit intressant och vill veta mer, så nästa onsdag så har Gitt-Marie och Sebastian om reflekterande arbetssätt inom psykiatrin. Och tycker ni att det här med akutsjukvård är jätteintressant och jätteviktigt, så den 28 i andra så har Linda Stanström om att vara akut skadad. Och den 7 i tredje så har Ulrika Strömbäck som sitter där om att drabbas av en andra hjärtinfarkt. Och som jag sa, så mycket handlar om att förstå vad som händer och att också bekräfta varandra som människor, och då slutar jag med den här bilden. Det finns två sätt att bli större människor: äta mycket bullar eller bry sig om andra människor, och jag tycker man ska göra både och. Tack ska jag. Tack Åsa. Eftersom Åsa rent statistiskt har glömt någonting antagligen, så finns det gott om utrymme för er att ställa frågor om det ni tycker att ni vill veta, eller det ni vill följa upp, eller eventuella reflektioner ni har. Men jag vill att ni viftar lite grann, så kommer jag runt med mikrofonen så har alla en möjlighet att höra. Jag har svårt att tänka mig att det är en så stor samling att det inte finns någon fråga. Eller erfarenheter. Eller tankar. Tankar eller synpunkter. Eller... Då börjar jag med att vifta lite mer. För jag ser, där var bra. Ann-Katrin heter jag. Jag bara undrar, när de kommer från IVA, vad händer? Får man med sig dagboken? Försöker ni få patienten att fortsätta att skriva? Eller är det... ja, vad händer med dagboken efter? Som regel följer de med dagböckerna när de lämnar avdelningen. Och det. Sen brukar det väl vara lite så, si och så med det fortsatta skrivandet, vet jag av erfarenhet. Utan det brukar vara på tiden, men jag vet också att det är uppskattat om man fortsätter att skriva någon rad, för det är inte självklart att man kommer ihåg, även om man då är så pass pigg så att man får lämna avdelningen. Kanske kommer till en annan avdelning. Ja, ja. Då tar vi den här. Oj. Du är nöjd. Här har vi en riktig expert. Där. Ja, jag tänkte jag kan berätta om min egen erfarenhet. Och där, det var bara IVA som skrev dagbok åt mig. Och när jag blev utskriven därifrån och flyttade till en annan avdelning, då började jag skriva dagbok själv. För att jag tyckte att det var så värdefullt och ha det nedskrivet vad som hände varje dag och sådär. Men det är bara IVA som skriver dagbok, i alla fall på Sunderby sjukhus, vad jag vet. Andra tankar, funderingar, frågor, synpunkter, åsikter? Jag undrar om det finns någon som har reagerat starkt negativt. Jag vill inte veta det här. Den där tiden vill jag inte låtsas om. Den fanns inte. Det är inte alls helt ovanligt. Och det är också det man brukar säga, att man brukar ibland prata om posttraumatiskt syndrom, att man har... Och överhuvudtaget att det här är något som man inte vill röra vid.
Och det kan också vara att man tycker det är jättejobbigt att se, jag vet exempel på att det är någon sjukhus på tv eller något, att man mår jättedåligt utav det. Det som då är fördel med dagboken, det är ju att du behöver inte, det är ju ingen som blir tvingad att läsa den. Alltså den finns där, det är ett enkelt verktyg. Och jag vet också de som har sagt att jag ska läsa den, men inte nu, det måste få gå en tid och så vidare. Mm. Så visst kan det vara så, men som sagt var det är valfritt att läsa den. Och som sagt, vad kan det också vara ett stöd för anhöriga att skriva i under tiden? Jag kan känna med mig att om jag någonsin blir så sjuk så att jag inte är närvarande, så hoppas jag att någon hjälper mig att skriva den här. Mm. Så att jag får känna att det finns en kontakt med den värld som fortsatte medan jag tillfälligt var borta. Mm. Mm. Där har vi en fråga eller en fundering. Jag kan bara säga det att när vi drabbades då i samband med att dottern drabbades av olycka, så var det för mig en stark vilja att skriva ner det som hände, både för hennes skull och för vår egen skull. Därför att frågorna som kommer efteråt när man vaknar, Elisabeth var borta i 3 veckor drygt nedsövd, och att då kunna besvara på allt som har hänt under den tiden hon varit nedsövd, det är svårt om man inte har skrivit ner berättelsen kring vad som har hänt. Mm. Jag tror att du har en telefon som ringer. Ja. Någon annan? Mm. Annika Andén heter jag, allmänläkare. Jag får en tanke att det här egentligen skulle kunna vara någonting att använda för sjuka barn. Absolut. Jag har jobbat så länge så att jag kan träffa sådana som jag har träffat när de var barn och var sjuka, och sen kommer de med vuxna och säger att jag får be om ursäkt för jag är så hypokondrisk. Mm. Och då har de varit med om saker när de var små som omvärlden kanske tycker har varit normalt. De har haft öroninflammationer, de har blivit hållna, de har tagit prover mot sin vilja. Och det där har de med sig som kroppsminnen när de är vuxna. Och det är inte alla då som kommer till någon som kan säga, men det där är ju inget konstigt efter det som du var med om när du var liten. Mm. Men att det är ändå någonting man kunde ha som ett tänk när det gäller att handla om sjuka barn. Att de faktiskt får ärr som också kommer till uttryck när de är vuxna. Och då förstår de inte det. Mm. Jag vet att det görs en del. Det har inte slagit igenom lika, men absolut. Helt sant allt du säger. Och som sagt var det inte minst vikten av att kanske själv skriva under den här tiden. Som förälder och personal. Mm. Någon annan? Om det inte finns någon annan... Här är Inga-Lill. Förlåt. Jag liksom håller blicken och sånt där. Alltså jag missar en del. Den är på. Mm. Jag tänkte bara att det är ju viktigt att överhuvudtaget reflektera. Mm. Så om man inte skriver ner vad man har varit med om eller så, men alltså sitta ner och reflektera, det är också jätteviktigt. Mm. Så man borde uppmuntra mer, och inte bara inom intensivvård utan överhuvudtaget på sjukhus när man har varit sjuk. Mm. Reflektion innan man går hem, det är bra. Mm. Det pratar man ju också mycket om man pratar mer om arbetsplatslärande och livslångt lärande på arbetsplatser, precis som du säger. Där handlar det ju inte om att kanske i första hand ha en föreläsning om saker och ting, utan att faktiskt, precis som du säger, sitta ner och reflektera över det som har hänt, och att man också ser att det är otroligt viktigt för att vara liksom en lärande arbetsplats. Att komma vidare och att lära sig av de erfarenheter, och att också ha en beredskap till man hamnar i liknande situationer igen. Mm. Jag är så glad att du ville göra det här en gång till. Mm. Och det kom en hel del nytt och nya inslag i det hela.
Och det tycker jag var, det förde diskussionen framåt. Mm. Jag vill tacka dig så varmt för att du tog dig tid, att du ville vara med, att du ville vara en del av Vetenskapens hus och att du ville vara en del av den här föreläsningsserien. Tack Åsa. Tack ska du ha. Tack. Tack, tack.